Det här är Sara Sjöström. Hon har vunnit ett OS-guld, 11 VM-guld och innehar 6 världsrekord. Jonas Björkman. Han har vunnit 9 Grand Slam-titlar och var som bäst världsetta i dubbel och världsfyra i singel. Fimpen. Han spelade över 500 matcher för Djurgården och vann aldrig någonting. I avsaknad av många sportevenemang har det varit tufft för sportälskare och spänning behövs mer än någonsin. Vi lät därför våra ambassadörer utmana varandra i sina respektive sporter. Utan publik men med 75 000 kronor i potten. Idag har turen kommit till Fimpen som ska försöka lära Jonas och Sara att spela hockey. Nu har vi kommit till min sport. Gissa. Jonas vet jag är ganska duktig på hockey. Sara har lite dåligt självförtroende vad det gäller skridskor. Hon har ramlat och slagit i huvudet någon gång. Men jag tänker, får jag köra med henne en timme så kommer hon platsa minst i Gnaget. Nu ska jag värma upp lite. Med minipuck. Jesus Christ. Det är den nivån idag, ass. Ah. Det är som att göra bomben i bassängen. Fan, välkomna. Tack. Ja, det här är lite, ni kommer dö jämställd. Det är skitskoj. Ja, det är, jag har inte så mycket erfarenhet av vintersporter. Skolan har du kört? Ja, med skolan åkte man ju skridskor när man gick i högstadiet. Så det var väl, vad är det, 17 år sedan. Men du kör ju rätt mycket. Ja, men det är inte lika mycket nu för tiden. Men jag körde ju en del innan. Spelade nog upp till jag var 14-15 ungefär. Så jag ska vara ärlig och säga, det kanske inte är den absolut bästa skridskåkaren ni får lära er av. Eller du kan ju det. Jag var inte chef med skridskåkning, inte mitt hockeyspel heller. Men till skillnad från era sporter så... Vi lägger ju nästan mest tid i omklädningsrummet och byter om, men man har lite grejer på sig. Ja. Ni har ju lite lättare. Ja. Så jag tänkte att vi går in och byter om, så ni får gear up. Absolut. Ser vi fram emot. Det ska bli roligt. Mm. Och förresten tar jag en liten utmaning när vi ändå byter om, där inne tänkte jag. Ja. Enkla regler. Jag tar av med allting och börjar om och byter om igen. Jag ska hinna för det innan ni två har satt på er. Ni får hjälpa varandra. Handskarna ska man ha på framför ja. Att ta på sig allting. Ja, precis. Det är ett bra tips kan jag ge. Axelskydd först, hjälm och sen handsk. Ja, men jag kan ge ett, det borde ju för sig Jonas ge, men... skridskorna innan byxorna. Det har man gjort några gånger, så bara, vad fan? Nej, det går det var långt kort. Ja, men jag ska bara... Go! Okej. Okay. Det är det för sig gång här. Det är... Det är inte så många som kör sådär. Det är personligt. Men det... Ah, det ser så kul ut. Ja, du vet hur det är. Jag går runt sådär. Det är inte så jävla lätt. Ta gärna en close-up på Björkmans grille där. Fetaste Niken. Vad sa du? 98. Det är klass alltså. Tuggskeva och så det här packtapes. Riktig tejpning. Ja, alltså image är ju otroligt viktigt. Sen hur det går där ute är ju en annan. Ja, ja. Men om ni är redo så går vi ut. Ja, kul. Kör vi. Vi går på. Sara, du känner dig osäker så jag tog fram den här gamla trähästen. Ja. Det är en bra start.
Där. Och så tänker du så här nu. Kolla, här. Fram. Får vrida grillen lite mer. Känns det bra för ljumskarna? Ja då. Det är liksom inte Wayne Gretzky som kommer lära ut hockey här, utan det blir på mina villkor. Det här är good enough för mig. Så där spelade jag tills jag var 20. Du gick. Tills de förbjöd de här. Jag fick inte ha dem här sen. Jag fick inte ha med den in sen. Jag fick inte tänkt att sluta och la dem här, att man inte fick ha. Det är så läskigt. Åh, snabba steg. Jävla... Symaskinstart heter det. Man satt. Broms hade du svårt med, sa du. Ja, det är svårt att starta överhuvudtaget. Och ställer man grillen så här. Där är ju... Och så kommer det, snedställ. Ja. Där. Ja, men ryssväng. Ja, nu skulle jag säga, nu är det division 3 på dig. Mm. Vi ska upp till allsvenskan minst. Så där är det värsta som kan hända. Ja. Men det värsta som kan hända är att du får några ärr i ansiktet. Det ser bara ballt ut. Det var det häftigaste när man fick en sån här puck eller klubba i ansiktet man fick sy. Då gick man lämna på dagis sen med ungarna bara. Man ser ju direkt att jag är lite tränämne. Jag tog liksom Sara från nybörjare till en mer än en glad motionär skulle jag säga. Det är nästan att de skulle kunna gå in i någon liga. Det är så snyggt du, det är bra Sara. Gud, det ser ut som man har druckit några öl innan man ska åka. Tar du första fighten mot han eller vad? Absolut, ja. Jag åker rätt in. Det känns som att du har den högerkroken där och lägger runt. Ja. Man drar ju bara i tröjan och sen... Ja, men precis. Är det bara att pumpa honom. Ja, nu kör fjärde sim rätt in i honom. Ja, precis. Ni var bättre än jag trodde. Så jag tror vi kan gå på lite puckkontroll. Ja, vi kör. Ni... Jag känner mig redo för det. Ni var för bra. Så jag kan börja då. Ja. Slå honom en så här. I hockey, om man blir sur, kan man göra en dum grej och ta en utvisning. Mm. Tänker du ska få känna lite på dem. Första vi gör, det är en snäll. Det är en hakning. Klubban så. Kan man, om man ska illa någon lite, så brukar jag alltid lägga upp den där. Som jag håller i nu då. Då åker jag så där. Och då blir det... Slashing är alltså... Får du ta i det här skydd. Där. Fan. Det är för lätt. Hårdare. Hårdare. Där ja. Där skulle till exempel domaren kanske se fjärde slaget så här. Ah, det där är nog slashing. Crosschecking. Tar man klubban så, eller klubban så, och trycker någon i ryggen hårt, så du liksom... Alltså, det är lite snällt, du får trycka... Där ja, där har du en crosschecking. Wow. Tja! Tjena! Jag tyckte jag hörde lite slashing och sånt, lite för det här fula grejer. Jag gillar det. Ja, jag förstod nästan det. Ja. Någonting man får göra däremot om man är sur, är att tacklas. Ja. Och det är jäkla härligt med den här sporten. Att det är faktiskt en kollisionssport. Här kör vi! Det här är lite... Det här är lite hämnas lite från. Märkte hur jag tog chansen här nu att trycka lite extra, Sara. Nu är du hård. Jag ställer mig lite längre in så du får. Nu ska du smälla. Är det där är... Slashing och crosschecking. Då hamnar man där borta. Utvisningspåse. Ja, och där har jag varit mycket. Ni kan få se. Det är hemtrevligt. Det är lite skamvrån. Här är riktigt skamvrån, ja. Snickerbå. Får ni någon dricka och lite sådär? Mm. Alltid sportdryck, vatten, handduk, blomsprut om man kunde spruta lite i ansiktet. Eller sitta så här. Sitta och kaxa här. Trycka lite så här hjärtan med händerna. Ja, men vad singel borde man ju använt det med. Man kunde bara... Det är bara att det är rätt person som kollar, så att det är fyra andra som bara, oh, han är sugen på. Dags för utmaningen. Jonas och Sara ska försöka slå Fimpen i en match först till fem. Jonas och Sara har en målvakt. Det har inte Fimpen.
De får leda med 3-0. Efter varje mål byter Fimpen klubba. Bandy och innebandy. Ja, bandyklubban kommer jag vinna med. Trät har jag en idé hur jag ska spela med. Den här gula lilla innebandyklubban kommer också bli ett problem. Det kommer bli kul. Jag vinner med 5-4. Jag vann ju min utmaning. Mm. Du vann ju din. Ja. Jävligt skönt att sätta dit Fimpen så att han torskar. Nej, det är... nu kör vi alltså. Skjut direkt. Det är inte lätt här på. Ja, en mål! Nej! Yes! Nej! Vad jobbigt det var. Åh gud, det är helt omöjligt att hålla balansen ju. Just det. Sara! Oj! Oh! Trin! Sara! Nej! Syn, det är bra! Fan! Sorry! Det är så bra, det är bra! Och Sara! Det är lugnt, du har den! Bra balans! Nej! Yes! Oj, inte bra. Jag var... träffade dig. Det är du, Sara. Det är bra, det är bra. Nej! Ah, det är bra! Är det 2-4 nu? Ja. Vi var... Jag var bra. Ja, det var bra. Bra jobbat. Härligt, Sara! Lite grann defensiv. Ja. Bra jobbat. Ja, ni var lite för bra för mig, kände jag. Jag tog mig vatten över huvudet. Jag trodde jag föll på träklubban. Ja, det fanns lite taktiska grejer du kunde göra bättre där. Ja, verkligen. Såg jag som är lite av en expert när jag kom till det. Det var kul att prova alla. Det var kul att prova era sporter. Det var grymt. Det är så mycket. Man vet ju mycket om man måste nöta en sport för att bli bra. Alltså, vi trodde man skulle simma så. Det var bara lite... Ja, det finns mycket att jobba på för mig när det kommer till ishockey och tennis i alla fall. Men det är kul. Jag tycker det är roligt när man testar på en ny sport. Och vad ska vi göra nästa då, tycker ni? Helt andra sporten än vad vi någonsin har varit nära av, tror jag. Det hade varit bästa utmaningen. Ja, verkligen. Vi får försöka komma på någon rolig idé där, vad vi skulle kunna testa på där ingen av oss riktigt har en fördel. Ja, det är typ alla sport utan hockey min för mig. Ja, det blev torsk igen. Det är inte hela världen. I med det här Betsson Challenge fick jag 25 000 kronor att skänka till valfri förening. Många föreningar har det tufft nu i coronatider. Men jag tänkte skänka mina pengar till Haninge Anchors. Där tog jag mina första steg. Ni lyckades inte lära mig åka skridskor, men med de här pengarna kanske ni kan lära de andra barnen.